det här är ett fantastiskt ställe, för att vi bor ju inte så långt ifrån. Och vi tycker att det är så fint här med alla djuren. Möter vi andra pensionärer och sen möter vi väldigt mycket barn. Och det är faktiskt rätt roligt att se när de går här och tittar på djuren. Hur upplever så intensivt i djuren. Det gör vi också förresten. Vi engagerar oss. Men det här stället är fantastiskt för alla barnfamiljer och även för andra. Då. Det är ett jättefint ställe. Så det hoppas jag. Det är som att gå på Skansen nästan. Fast även för pensionärer. Ja. Är och sen har vi något som gott där nere. Kan man äta restaurangmat om man vill. Om man vill festa lite när man var ute och gått. Visst är de runt. Små söta saker. Ja, de är helt fantastiska. Ja. Verkligen. Vad gör du här idag? Jag är här med min familj. Vad är det som lockar dig till Bögsgård? Alla djur. Vilket är ditt favoritdjur? Här på gården så är det nog hönsen. Vad är det som lockar människor till att besöka Bögsgård, tror du? Jag tror att man kan se ett levande jordbruk. Att det är därför de vill komma hit. Vad är historien bakom alla nappar som hänger runt om på gården? Det är som på Skansen, där kan man ju lämna napparna till kattungarna. Som inte vi har några, så får de lämna dem till kaninerna eller hönsen då istället. För bokade grupper tar vi emot både förskolor och skolor och olika aktiviteter beroende på ålder. Vi har fritid som stänger på sommaren och kommer hit. Och har sitt sommarkollo här. Sen för allmänheten har vi familjedagar där vi visar gården och alla djuren. Och de får åka häst och vagn. Och vi försöker lära alla mer om djur och natur. Mm. Vad finns det för olika arbetsuppgifter här på gården? Här finns allt möjligt, från att ta hand om djuren till att hålla rent och kratta och jordbruket som vi sköter om så att alla djuren får mat. Så det är allt möjligt. Och vad har ni för djur här på gården? Menar du på visningsgården eller hela gården? Hela gården. Hela gården. Vi har ju en gård lite längre bort, där har vi nästan 150 kor då. Och sen här på visningsgården finns ju fåren, lammen, höns, getter, grisar, kaniner. Ja, och några hästar. Och vilket djur brukar vara barnens favoritdjur? Jag tror nog att det är våra grisar, Anna och Elsa, som har varit de mest populära hittills, och så är det väl lammen nu. Vilket är ditt favoritdjur då? Hästen. Hästen. Jag tycker om djur, men tycker mest hästen. Visst är det väl helt fantastiskt? Ja, det kan inte bli bättre än så här.